Hej och välkomna tillbaka till TV Tillberga efter sommaruppehållet. Hoppas att ni har haft och fortfarande har en väldigt bra sommar. Sommaren är inte sluten, det är fortfarande varmt. Samtalsämnet den senaste veckan har ju förmodligen varit den stora branden hos de flesta av oss. Tillberga blev ju drabbat på så vis att det var väldigt mycket rök här under ett par dagar. Vi får ju vara glada att det var det enda som har drabbat oss hittills, och vi hoppas ju att brandmännen och alla annan personal som jobbar får det här under kontroll så att det inte sprider sig mer så att flera områden blir drabbade. All heder och beröm till de som jobbar stenhårt med det här. Men under sommaren här har det ju inte bara varit ledighet. Vi ska se lite grann vad som hände under fritidsgårdens äventyrsvecka. Det var ett gäng här som åkte på lite olika utflykter. Sen har det ju hänt lite saker i stillhet under sommaren också. Det är våran plantering som har tagit sig ordentligt. Så här ser det ut nu. Det är fullt med växtlighet som ska växa till sig och sen plöjas ner i marken igen. Det ska slås och plöjas ner i marken och bli fin gödning till nästa års planteringar. Då det ska planteras grönsaker av allehanda slag. Tiger Cup, det är en ny fotbollsturnering som Tillbergas flickor 00 har bjudit in till. Det är en endagarscup. Den kommer att hållas nere på Hubbovallen den 16 augusti mellan klockan 9-17.30. Det kommer att spelas på två planer. Det är 11 manna fotboll, spelar 2x20. Två grupper, och de inbjudna lagen är i grupp 1 Saltsjöbadens IF, IK Viljan, BKV Norrtälje, Dingtuna.
I grupp 2 spelar Tillberg IK, Kvicksunds SK, Kolsva IF och Bagarmossen Kärrtorp. På plats nere på Hubbovallen kommer också finnas en massör under kuppen. Och hon kommer vara där hela dagen och ge information om din kropp och ge massage till ett bra pris. Så missa inte Tiger Cup den 16 augusti på Hubbovallen. Men nu går vi vidare här under hösten och vi lämnar över till Anders så ska vi se vad som är på gång under den närmsta tiden. Hej allihop! Det är fortfarande sommar och vilken sommar vi har haft. Det är helt fantastiskt. Men nu börjar arbetet och med det en massa förberedelser inför aktiviteter här i Tillberga. Och det kommer att bli en hel del aktiviteter, det kan vi lova, och av olika karaktär. Lite information först. Det gäller simskolan och vattengymnastiken. Och ska man anmäla sig till simskolan så ska man göra det på plats den 18 augusti mellan 16.00 och 20.00. Alltså anmälan till simskolan den 18 augusti 16.00 till 20.00. Och det ska man göra på plats i Tillbergabadet om man anmäler sig och betalar på plats. Vill man vara med på vattengymnastiken så är det den 20 augusti mellan 16.00 till 20.00. Lika där, man anmäler och betalar på plats. Alltså den 20 augusti 16.00 till 20.00. Någonting som är mycket imponerande tycker jag, det är att det här Zumba-gänget har hållit ut nästan hela sommaren trots värmen. Och man har kört nästan varje vecka och det är jättekul att se att det finns intresse. Det här tycker jag också är dansverkstan som gör att det här kommer att fortsätta Zumban i Tillberga och man kommer att köra igång igen vecka 35. Så nu är det paus på Zumban fram till vecka 35. Och lokaler och tider för det håller vi på att titta på vad det kan vara någonstans. Men så att där ska ni hålla utkik efter på hemsidan och på Facebook-sidan. Vi kommer även att göra en speciell Facebook-grupp för Zumba i Tillberga. Så där kommer det mera information. Och dansverkstan har även andra saker som man vill bjuda in oss till och det är dans för barn och det vänder sig till åldrarna mellan 5 till 9 år och man har två olika varianter. Det är Dance Kids 5 till 6 år, där är det disco show och man får prova på olika stilar, och sen Dance It Out, det är för 7 till 9 år. Där är det mera show och man jobbar med enkla koreografier utav riktiga koreografer. Så det är på riktigt, men det är för barn för 7 till 9 år. Och det här vill man ha er intresseanmälan för att kunna köra igång i Tillberga. Vi tittar på olika lokaler, men dansverkstan vill göra någonting här. Och ni kan skicka in er intresseanmälan på info@dansverkstan.com. info@dansverkstan.com och gör det så fort som möjligt så kan vi se om det finns möjligheter att köra igång dans för barn i Tillberga. Sen då, höstens begivenhet närmar sig. Nya rallarsvingen 2014. Klart att vi ska ha en rallarsving i år igen. Och den blir då lördagen den 30 augusti. Centrala Tillberga. Det kommer att vara lite nyheter i år. Vi kommer att ha scenen på Coops parkering. Och vi kommer att ha serveringstält som vanligt. Det kommer att vara trubadurer in i tältet. Det kommer att vara trubadurer på restaurangen. Vi kommer att ha jättebra grejer på scen och naturligtvis blir det karnevalståg. Så att missa inte nu att förbereda er för nya rallarsvingen med en häftig utstyrsel, utmana era grannar, kompisar, så att ni kan vara med där framme när vi samlas framför scenen och titta på alla fina kostymerna. Och det kommer att pågå mellan 16 till 24. Nytt för i år är att vi har ett ungdomstält som vi placerar utanför medborgarhuset där det för övrigt föregår full aktivitet med att renovera våran byggnad, det har vi pratat om tidigare. Utanför där kommer vi att bygga upp ett tält där ungdomarna på fritidsgården ansvarar för att fylla med aktiviteter, så det kommer vara ett ställe för ungdomarna att vara på under kvällen. Där kommer att hända en del olika roliga saker, så det är nytt för i år. Och vad har vi på scenen i år? Naturligtvis så ska man ha ett bra aktivitet på scenen. Och det kommer hända en hel del under dagen. Förutom att det kommer vara invigning så kommer Lions att dela ut värdecheckar till de här tjejerna som gjorde det här välgörenhetsprojektet.
Det kommer att vara grejer för barnen. Och det kommer vara även då naturligtvis bra band. Och i år har vi ett coverband som heter V3. Som är väldigt rutinerade. Ett av Sveriges mest bokade band. De är jätteduktiga. Och de kommer att kliva på scen 7:30. Innan det, för barnen och för alla andra naturligtvis. Så har vi Petsson och Findus. Sjung med Petsson och Findus. Och det är Sven Hedman och Fanny som kommer och underhåller. Och det är riktigt bra. Sprid det här bland era vänner och släktingar så att ni inte missar det här jättebra föreställningen i Tillberga på Rallarsvingen. Ni gör Rallarsvingen 2014 förstås. Sen kommer det vara som vanligt. Knallar, loppis, hoppborg, fiskdamm, lotterier, kortege med motorcyklar, bilar. Det kommer att vara hamburgare och det kommer att vara mat lite kors och tvärs. Och det kommer att vara serveringstält utanför alla rosen. Det här kommer att bli en kanondag och nu vill vi att det ska bli bra väder och mycket folk framförallt. Så sprid det här bland alla släktingar och kompisar ni har där ute att det är Tillbergare händer den 30 augusti. Lördagen den 30 augusti. Och glöm inte bort att boka. Det finns några platser för loppis bord kvar. Och det kan ni ringa till mig på 816503 eller anders.flodstrom@tillbergags.nu. Det finns några bord kvar. Eller så är det så att ni vill ha en knalleplats att sälja saker bland de andra knallarna, så hojta till. Det börjar bli fullt, men än så finns det lite plats. Ja, Stefan, det finns väl ingen anledning att inte komma den lördagen den 30 augusti, tycker jag. Nej, jag kommer. Ni är välkomna allihopa.